sista skolan i Kil. Och du verkar vara lite grann motorn i det här gänget. Det var första gången för dig eller har du sprungit många gånger? Ja, jag har sprungit många gånger. Har jag gjort. Hade hoppats på resultat personligt förra året, men inte i år. Har du tre andra då, så du kan slå ett nu då? Eller? Nej, det har jag inte. Varför är det så bra att springa vårhuset, tycker du? Man ser det omkring. Det är ju en stor folkfest. Ja, det är jättekul. Det är roligt att vi gör det tillsammans. Och ni kanske inte har jättetränat, utan ni gör det för en kul grej? Vi gör det för en kul grej, absolut. Och du säger? Ja, det är lika. Det är bara kul. Mm. Har du någon träningsbakgrund eller något sånt där? Och så någon? Träningsbakgrund eller så? Nej, det kan jag faktiskt inte säga. Jag bara springer för att det är roligt. Ja, men det är ju rätt. Här du då, vad har du gjort? Ja, men jag har ju för Vasaloppet, ser du. Jag såg inte det först. Har du gjort det mer än en gång? Eller en gång är ju grymt, men har du... Två. Där också. Åh, det var riktigt tufft det. Ja, visst. Det var det. Då är det här ingenting? Nej, ingenting. Kommer du att vissla runt här eller? Nej. Jag hade ju träningsverk igår, men det är över nu. Har du någon tanke på någon tid du ska få eller? Nej, jag vågar inte. 35 minuter kanske. Ni bryr inte om tid? Nej, fast det är roligt om det går bra. Ja. Nej, ingen tid. Vi kämpar inte på. Inte år. Men du har också gjort Vasaloppet? Ja, det har jag. Jag har gjort tjejklassiken också, så jag har gjort kortvasan och stafettvasan också. Grymt. Ja, det är kul här. Det är riktigt kul. Det är sån folkfest också. Speciellt när man gör tjejklassiken, det är den bästa. Grums kommun, hörde jag. Vad kommer det att ni är här? För att vara nyttiga och roligt. Har du tränat någon förr? Nej. Nej, det har jag inte. Men du behöver inte vara orolig för distansen? Nej. Det går bra det här. Vad säger du? Det kommer att gå bra. Ja, det går skapligt. Har du varit med förut? Ja, det har jag varit. Men inte i fjol. Du kommer tillbaka i år? Ja, jag kommer tillbaka i år, ja. Och ingen tvekan? Nej. Och här då? Ja, det är tre år för mig. Där är. Hur har de andra gångerna varit? Fantastiskt. Jättebra. Vad är det som gör detta speciellt då? Ja, det är mycket folk, trivsel, alla skrattar och har roligt och ja, trevligt. Och så är vi här för Grums kommun, vet du. Världsklass, alltid. Vad kommer det så att du är här? Ja, det är gröna jag på gen förut. Men det är väl för att det är en rolig grej. Har du varit med många gånger? Nej, andra gången. Var det den första då? Var han bra eller? Ja, fjol, men var jag första gången, ja. Och det var gott? Det var varmt och härligt i fjol. Det regnar inte bara så heller, så jag hoppas att det inte gör det i år heller. Vad säger du då om dagens start? Ja, men jag tror det blir bra. Det blev ju fint väder. Det regnade på vägen hit, men nu klarnar det upp igen. Är ni arbetskompisar där gänget? Ja. Eller? Vi är arbetskompisar. Okej, och ni har pratat med varandra länge om att vara med här? Ja, det var Marie som peppade så gå med. Hur kom det så att du peppade allihopa? Jag tycker det är en rolig grej bara. Kom ut och göra något kul tillsammans. Hur många gånger har du varit med tidigare? Det är tredje gången för mig. Här tre bra resor har det varit? Ja, en bra och den här kommer också bli bra, tror jag. Tar du ett lagomt? Nej, gå ut hårt och bara öka. Bra, och du här då, säger du, nu har fått hört allihopa. Ja, det blir nog bra, tänker jag. Nu ska jag lunka. Är det du som tar rygg på morsan eller hon som tar rygg på dig? Jag tar nog rygg på morsan idag, tror jag. Lycka till. Tack. Och Elvenite här, vad kommer det att ni med? Vi gör roliga saker tillsammans på jobbet och det här är en utmaning för oss allihop, så den har vi antagit. Hur länge har ni pratat om det här för att ni anmälde er? Ärligt eller på riktigt? Eller, på riktigt? Jag kom till på slutet, men det fanns ett stabilt gäng från början som tycker det är kul att springa. Sen har vi utmanat varandra, så att vi har kommit igång under våren. Och här då, är du sugen? Ja, det ska bli kul. Har du varit med förut? Ja, två gånger. Okej, hur har det gått omgångarna då? Ja, men det har gått bra. Så vi får väl hoppas att det går bra i år med. Men har du några speciella mål eller? Nej. Bara springer med kompisarna för att vara trevligt. Ja, mina kollegor. Äta picknick. Och picknick. Och du, har du sprungit många gånger? Nej, två gånger innan tror jag. Hur har du haft det ute på banan då? Det har varit bra. Trevligt. Har du någon bakgrund att du har sprungit mycket när du var yngre eller sånt? Eller är det första gången du är med på motionslopp? Nej, det är inte. Jag har gjort en del motionslopp, men det här är kul, lite lagom.
prestigelöst. Jag träffade någon där borta som har gjort ett Vasalopp förut, det är grymmare. Ja, det är det. Grymt. Vad har du gjort för några lopp då? Göteborgsvarvet har jag gjort. Ja, ja, då är det här ingenting. Nej, precis. Jo, det beror på vilken form man är. Och du berättar någonting för mig här, då är det en lila tröja, berätta lite mer. Ja, jag är sponsrad av Vårhuset för jag blev Vårhusets lagledarprofil 2019 i Sverige. Jag var med i en uttagning, det var många sökande och min profil blev lagledaren för att jag brinner för att engagera andra människor och lyfter dem till att vilja vara med och springa och ha det kul. Ja. Gör du något annat när du inte håller på med Vårhuset som du är med i någon föreningsliv annars? Massor. Det är väl inte att ta miste om att jag ska vara med i Säffleoperan till hösten. Vi sätter upp musikalen Chess och jag hälsar alla värmlänningar hjärtligt välkomna till Säffle. Vi ska sätta Säffle, Värmland på karta och visa hur man framför musikalen Chess. Sjunger du något? Jajamän. Kan du ta några toner? Ja, men nu blir jag så nervös här, vet du, så att det... Vi sparar till hösten. Vi sparar till hösten. Jag ska sjunga för dig om du kommer till Säffle. Ja, okej. Okay. Hur går det? Hur går det idag på racet då? Idag går det strålande. Jag känner att alla de här kommer lyfta mig fram. Det är så många inspirationskällor som är både före och efter och runt omkring mig, så att det kommer gå bra. Världsklass. Ja, jättebra. Du kommer att fatta ni med. Det är en rolig grej. Jättekul. Jag har varit med många år så att det är jättekul. Vi brukar göra det här återkommande. Har du någon räkning på hur många år ni har gjort? Nej, det har jag inte. Nu var det faktiskt ett tag sedan. Men i fjol stod vi över. Ja, i fjol stod vi över. Polisen också. Finns det någon skurkar efter spår eller? Ja, det får vi se vad vi hittar på vägen. Får vi se. Vad har ni för tankar för då? Springer ni hela vägen eller hur? Ni tar er takt? Jag tar det lugnt, jag har en bruten tå så jag får ta det lugnt. Jag har diskbrock så jag tar det också lugnt den här gången. Men jag har varit med och haft startnummer längst fram. Men trevligt som det är. Jättetrevligt. Varför visar ni upp er så här? Nej, vi håller på och försöker få in lite mer folk till yrket. Tjejer och killar. Idag är det tjejer då, framförallt som vi vill nischa oss lite för. Så är därför vi är. Hur länge har det här pågått då? För det har ju pratats ganska länge om att det behövs fler poliser. Ja, vi försöker visa upp oss så mycket det går i många forum så att vi är rätt aktiva nu. Och så det här med killar eller tjejer också? Ja, men vi behöver mer kvinnor inne i yrket så att det ser vi bara som positivt. När ni åker ut på någonting, vill ni gärna att det kan vara en kille och en tjej eller har det någon betydelse eller? Nej, det har ingen betydelse. Nu är vi inte så många tjejer som är i ytterverksamhet i Karlstad i alla fall, men vi vill bli fler och det är alltid positivt. Man kan vara både en tjej och kille i patrullen, absolut. Du har varit i 9 år. Vilka erfarenheter har du gjort av yrket då? Ja, jag har gjort många erfarenheter av yrket. Framförallt är det ju så att man vet aldrig vad en dag innebär, utan det är alltid nya arbetsuppgifter som jag tycker är väldigt intressant i mitt yrke, så att säga. Ryggigt stort gäng. Det var någon lagbild där. Det var en av de flesta. Ja, men det är kul. Det är kul att det är många som representerar polisen och är ute och springer och motionerar. Så det är jättekul. Vi visar upp oss och visar att man kan även vinna. Man kan vinna en tävling här och då vinner man en brandsläckare om man har snabbaste tiden. Och man kan få information här bakom om man vill ha en anställning eventuellt. Ni har gjort i ordning här så det ska se ut som man släcker en brand och sen räddar någon. Ja, precis så. Då får man dra den här dockan. Den väger nog cirka 50 kilo. När man drar den en bana här. Men det är sånt där ni ute och gör på arbetsplatser, skolor och allt möjligt annars? Ja, skolor i alla fall. Och så även såna här olika tillställningar överlag är vi ute på. Hur kunde jag folk knälla det här? Ja, det är ganska bra då tycker jag. De flesta har provat brandsläckare och kanske inte just det här med dockan, men annars så är de väldigt kunniga tycker jag. Det ger lite. Ja, det tycker jag. De flesta tycker det är roligt också så att det är spännande. Vi vill rekrytera mer damer till våran sport. Det är lite ont om tjejer i rugby och vi vill gärna bli fler och det är därför vi är här idag. Vad tycker du om rugby? Jag tycker det är en fantastisk sport utifrån att alla passar. Det finns ingen speciell spelare som är mer lämpad för det, utan vi vill ha alla möjliga tjejer och det blir en otroligt unik gemenskap utifrån det också. Lite snabbare spelare, tekniska i backlinjen och lite tyngre och mer
malande i klungan? Det beror lite på, men oftast så brukar det väl vara så. Men det är samtidigt ingen säker regel att det är så, utan det kan se jätteolika ut. Och kan ni vara med och springa runt också här eller? Nej, vi står kvar här idag. Jo, men vi känner att det är bra att vara på plats, visa upp innebandyn och kanske speciellt idrottens jämställdhetsarbete här idag. Innebandyn, hur är det? Tjejer kontra killar? Värmland ligger faktiskt över riksgenomsnittet när det gäller aktiva spelare. Men det kan bli bättre även här. Jag tror att vi har 35% av utövarna är tjejer. Och hur kommer det sig att Värmland visar sådana bra siffror då? Ja du, jag vill ju tro att det handlar om att vi har satsat på att faktiskt rekrytera tjejer och behålla dem i verksamheten. Vi är här på plats för att uppmärksamma tjejers idrottande och ja, alla människors rätt att idrotta, helt enkelt. Ja, vi pratade ju med innebandyn här förut och de ligger lite över rikssnittet. Hur ser det ut i övriga idrotter och idrotter totalt i Värmland? Ja, alltså det ser ut lite som i resten av landet. När vi tittar på ledarsiffror så har vi 3 av 4 ledare som idag är män. Och det är ju en superviktig fråga för idrotten att jobba med för att förändra de här siffrorna för en jämställd idrott. Vi har ju mål till år 2025 som vi ska jobba med där vi ser, vill ha en fördelning på 60-40 då, oavsett så kön. Förutom att vara här då, konkret, så vad ska man göra för att få fler kvinnor att hålla på med idrott? För idrotten är ju, den är fantastisk. Mm. Ja, vad ska man göra? Jag tycker att man ska framförallt ge plats och alltså när vi pratar om styrelser och liksom ledare, att man kanske ska börja räkna liksom personer som man har på plats i styrelsen. Vilka är det som får taltid? Vilka är det som får ta beslut? Alltså börja räkna helt enkelt. Personer, huvuden. Och Piccadilly, berätta. Vad det är för någonting? Men det är salladsbar som finns i matbutik. Den salladen som du kan plocka i vilken dagligvaruhandel som helst. Både Ica, Coop, Hemköp, Willys. Finns även på Pressbyrån och 7-Eleven. Och det är den salladen du plockar själv i en grön skål. Brukar vi oftast vara med kända för. Är det bra mat för att springa? Absolut! Det är jättebra uppladdningsmat. Fräscht och enkelt att äta och du plockar det du själv vill ha. Så har du en liten tävling här på sidan. Ja, stämmer. Jo, det är 5 salladskålar som lyser. En av dem slocknar och då utmanar du din vän och ska du vara så snabb som möjligt med att fånga den som slocknar. Det kan vara lite rock and roll bakom disken där. Ja, precis! Där ute. Det var tungt som sig bör första tävlingen på nästan 2 år. Man måste ju börja någonstans, eller hur? Ja, du har ju prövat lite olika typer av konditionslopp. Ja, det stämmer.
Från löpning, långdistans, ultralöpning till duathlon och triathlon och tempocykling. Nu är det mycket cykling och ja, försöker få in löpningen där också med Marvin. Har du några mål nu då, lite högre så där eller så framåt? Ja, komma igång efter det här loppet så känner jag att jag har en bit att vandra. Men jag behöver börja någonstans. Jag sprungit mest med barnvagn. Vad länge sedan var du fick se något barn då? Det var 10 månader sedan. Bra jobbat. Tack så mycket. Och det är de 3 snabbaste det här. Och om vi börjar med dig här, hur har det varit där ute? Jättekul. Alltid kul att springa på hemmaplan i Karlstad. Bra publikstöd. Gick du ut starkt eller? Jag gick ut så hårt som jag kände att jag orkade och hoppades att det skulle räcka. Jag kände mig jagad hela vägen så det var bara att blunda och köra på. Hur mycket tid lägger du på det här? Ja, ganska mycket. Har du för någon större mål? Ja, jag springer ju kanske hellre lite längre, typ halvmaran och maraton. Så gärna att springa något snabbt halvmaraton och maraton i år. Vad behöver det här då? Du blir 2 och jag vet att du springer lite kortare än normalt. Ja, precis. Det var väl precis som Sofie sa det, att hon gick ut starkt och jag jagade hela tiden. Jag kände väl att avståndet var detsamma liksom, så att det var fasen alltså. Men jag springer väl hellre 1500 och 3000. Det är väl med mina... Du såg ryggtavlan på henne där och då försökte du många kilometer då, eller? Ja, egentligen från första 500 metrarna. Jag hängde inte med riktigt. Jag tänkte, ja men hon dör ju så här. Men gjorde hon inte och jag kom inte ikapp. Avståndet varken ökade eller minskade. Men dina mål är bana? Ja, precis. Och här då, vad säger du om ditt lopp? Ja, det var kul och varmt. Jag såg ju bara 2 röda ryggar någonstans där framme så jag försökte hänga med. Vad hade du för några mål med loppet? Tänkte du slå dem från början eller visste du att det kanske blir tufft? Nej, jag visste inte vad jag skulle förvänta mig utan jag ville bara springa så snabbt jag kunde. Det var länge sedan jag sprang ett 5-kilometers lopp. Så jag visste att det skulle vara plågsamt hela vägen så jag tänkte att det var så ut så länge det går. Vad brukar du springa annars då? Det har varit massa olika, men jag gillar lite längre hellre. Kanske maraton, halvmaraton. Men helt okej kväll? Ja, det var fantastiskt kul. Jättekul att springa Karlstad. Det var jättefin publik. Och, Och hemma bra? Ja, underbart. Och hemma segrare? Ja, fantastiskt kul.